Då jag började, var det inte så många som var på den här appen ännu, som ingen från min skola som fanns på den här appen, och jag var ganska blyg annars. Så det här var som en plats där jag kunde vara mig själv och som bara göra saker som jag tyckte var kul. Nej, jag hinner inte på det sista. När jag skrev den här låten så tänkte jag att jag vill ta trumpetsolo med så att det blir unikt och sådär. Det ska du göra på scenen och sådär. Absolut, absolut. Vi är lite så här crazy. Om vi koncentrerar oss då spelar vi bra, men ibland om vi inte är trötta så då kan det få lite att det blir lite hullivillig, men det brukar nog få bra. Jag har haft ganska mycket nu med skolan och jobb och allting för studenten nästa vecka. Det måste vara en utmaning som alla kan göra det jätteenkelt, men inte varför lätt heller, för då blir det inte någon utmaning liksom för dem som lagar, då blir det inte lika kul att laga den. För jag är fast limmar med dig. Det är jätteroligt att liksom sjunga så mycket min sång, för att jag får ju fel flest av de gångerna. Vet du, du sjunger också hemskt bra. Det är det. Den här biten är så bra. Det var roligt. Jag kommer aldrig klara engelska. Jag vet inte varför jag ska göra det. Vissa ord här så har jag aldrig ens hört. Nej, jag och jag ska klara dem utan till. Ja. Ingen chans. Dagens TikTok var ganska lätt eftersom jag har gjort den 2 gånger före. Och egentligen är det ganska lätt moves också. Jag tror att vem som helst kunde göra det. Men alltså det där är en sån här good feelings TikTok typ. Nej, jag förlorar ändå. Nej, hon förlorar fast jag fuskar.